Hejsan! Idag är det dags för ett album igen. Inte så färglat denna gången. Ibland kan det vara skönt att bara bestämma att man gör ett album med en eller två färger och så kanske man kan sätta dit någon liten annan färg någon annanstans. Det är lugnt och behagligt när man arbetar med det. Och det blir nästan alltid bra. Detta albumet har jag bundit med Bind It All. Jag har satt så här lite spets och band. Har lite svårt för det, men jag jobbar på det. Det är, ska vi se här, det är 6,5 x 4¾ stort inch alltså. Ska vi se hur det ser ut här på framsidan. De här svarta svirvlarna, eller vad man kan kalla det, är i svart kardstock. Vilket själva albumet också är uppbyggt av. Men de är i alla fall från Spellbinders, Positively Me, Jewel Fantasies. Så de liksom embossar ut lite, ger lite höjd på det. Det är lite svårt att se på filmen, men i verkligheten ser man att det inte är helt platt. Och sen har jag det små blommor där med små svarta bling i mitten. Och de blommorna är då nere i snällen. Där man punchar ut den ena och sen embossar man den med den andra. Så det blir lite djup på blommorna. Jag har en tidigare video om hur man gör så. Och sen har jag då gjort en liten svart tygblomma med lite olika material. Och sen har jag gjort en svart bling i mitten där. Kanske inte syns så tydligt. Och sen har jag då mina modeller, de här fina vintagefotorna. Som jag satt. För jag tänkte, detta här albumet är som gjort för svartvita kort. Här har jag satt en liten rosett. Och här bakom anar man en lite fint utstansat papper. Som är gjort med en dice som heter Doily Dice. Från Sherry Lynn Design. Det finns många olika modeller på de här doily. Den här heter Kiwi Doily 108. Visa det här. Så ser den ut. Och då får man använda sig av en antingen en Big Shot eller Cutterbug. Så man lägger den och så vevar man igenom och så stansas det ut. Väldigt, fast när den är så mycket små grejer som ska stansas ut, så var den väldigt lätt att arbeta med. Och då satte jag en halv här under kortet. Och lite blommor. Och sen är det en tagg i varje. Så man kan ju ha ett foto där och sen ett foto här. Och foto på baksidan om man vill. Eller att man kan skriva någonting. Sen är det då kardstock som jag har vikt så att det blir en ficka i. Där är också då en relativt stor tagg. Och likadant kort på framsidan. Antecknat på baksidan om man vill, eller kort på båda. Också Martha Stewart's Doily Punch. Och de här fina hörnen är ju Fiskars Punch. De ramar in fotot fint, tycker jag. Så vänder vi. Och då har jag virkat en liten blomma. Med en liten bling jag gjort i mitten. Så två blommor från Nelly Snellen. Och en tagg där också. Som ni ser så är papporna i samma ton, fast lite olika mönster på. Men inget mönster som tar över speciellt. Jag försökte ändå hålla mig någorlunda
lika på båda sidorna. Och här har vi då en tagg till. Och här satt jag en sån här fin pärlkant. En tagg där uppe. Den kan man ju sätta så man kan anteckna här nere om man vill. Så säkrar det då foto där också om man vill. Och jag gjorde också likadant så att ungefär så det blir balans på det hela. Och där sitter ett kort där. Se, här också en natta. Och här tog jag en liten svirvel och skar itu så det ser ut som det flyter på. En matta i varje ficka här också. Och en här uppe. En liten vit tygblomma med pappersblomma i mitten. Tre bling här nere. Tack. Och här har vi då en vit svirvel med svarta blommor. Och här sista, eller på insidan utav coveralbumets baksida, så satte jag samma band som jag knöt rosetten till här har jag veckat och klistrat fast. Och så satte jag en sån liten pärlsträng ovanpå. Och så är vi det på baksidan. Fina stämpeln Handmade with Love. Så. Det är roligt med de här by the doll. Det blir liksom lite annorlunda än det här med stackt väck, vilket jag fortfarande är väldigt förtjust i. Så, det var allt jag hade att visa idag. Tack ska ni ha. Hej då.